De 214 dopgästerna fick pulsa genom snömodden fram till slottskapellet i Oslo när prinsessan Märta Louise och Ari Behns tredje barn skulle döpas. Prinsessan Emma Talula, som nu hunnit bli 4 månader gammal, har fått hela 7 faddrar. Bland dem kronprinsessan Mette Marit, som också läste några rader ur Bibeln. Jesus svar. Den som dricker av detta vannet blir törst igen. Den som dricker av det vannet jag vill ge ska aldrig mer törsta. Farmor och numera också gudmor Marianne Solberg Ben fick bära fram den lilla, som var klädd i den klänning som i stort sett alla barn i det norska kungahuset döpts i, ända sedan den syddes av prinsessan Ingeborg 1920. Stora systrarna Maud Angelica och Lea Isadora och kusinen Ingrid Alexandra passade på att tända ljus innan det var dags att åka till slottet där mormor och morfar, det vill säga kung Harald och drottning Sonja, höll en mottagning.